Liv och hälsa ung 2017. Nu vill vi som arbetar med undersökningen berätta lite om vad Liv och hälsa ung är och hur undersökningen går till. Sedan 1995 har Landstinget Västmanland i samarbete med länets kommuner och skolor genomfört undersökningen Liv och hälsa ung. Syftet är att beskriva ungas livsvillkor, levnadsvanor och hälsa. Undersökningen innehåller bland annat frågor om hur du mår, vilka levnadsvanor du har och hur du upplever din situation i skolan och på fritiden. Nu vill vi fråga dig om att delta i årets undersökning. Den erbjuds länets elever i år 7 och 9 i grundskolan samt år 2 vid alla gymnasieskolor i länet. Din medverkan är frivillig och du kan avbryta när du vill. Du svarar anonymt. Det finns ingen möjlighet att koppla svaren i formuläret till dig som person. Du ska inte skriva ditt namn. Vi har inga personuppgifter på någon av er som medverkar. Resultaten kan komma att redovisas ner på skolnivå, inte på individnivå. Du ger ditt samtycke till att delta genom att besvara enkäten. Det är viktigt att du känner att du kan svara ärligt och därför uppmanar vi dig att inte prata med någon annan under tiden du svarar. Vad är nyttan med Liv och hälsa ung? Och varför ska du vara med? Undersökningens resultat ska bidra till en god hälsa bland länets unga. Resultaten används av många. Det är till exempel politiker i landsting och kommuner, hälso- och sjukvården, elevhälsan och personer som arbetar med fritidsfrågor och kultur som tittar på resultaten. De första resultaten presenteras i maj 2017 på landstingets webbplats. Skolans resultat skickas direkt till er rektor. Vi vill att just du deltar eftersom allas livserfarenheter är lika viktiga. Ingen kan ersätta din röst. Ju fler som svarar, desto bättre motsvarar resultaten ungas livssituation idag. Praktisk information. Du loggar in i webbenkäten med hjälp av lösenordet och webbadressen som finns angiven i brevet. Lösenordet är bara ditt, men ingen kan spåra det till dig som person. Bra att veta om enkäten är att du kan hoppa över frågor som du inte kan eller vill svara på. Alla svar du ger kommer att sparas och användas i resultatsammanställningen. Innan du skickat in enkäten kan du gå tillbaka och ändra dina svar om det behövs. Men när du är helt färdig med att svara klickar du på knappen Skicka in enkät. Den finns på sista sidan. Du navigerar enklast med hjälp av pilarna längst ner på varje sida. Vill du hoppa mellan hela avsnitt i enkäten kan du även använda rubrikerna överst på sidorna. Spara gärna brevet med inloggningsuppgifter. De behövs om du måste avbryta enkäten mitt i och logga in igen senare. I brevet finns också en webbadress om du vill läsa mer. Det kanske dyker upp några frågor i efterhand. Nu kan du börja svara på enkäten.